Så ska jag tänka på något speciellt om huden är smutsig, riktigt varm eller svettig? Ja, om den är smutsig, då tycker jag att faktiskt torka bort den. Ta vatten eller något annat och verkligen putsa området. Om det är... Like this? Perfect. Är du redo? Ja. Var redo. Fysisk file är snart ute. Nu blir det väl lite dålig stämning här. Jag tyckte det var kul. Va? Ja. Kasta en till. Gröna är bättre. Eller hur?